Sleep now under my skin, may sure you try to conjure the winds and ease my mind. To your brother, he's calling out your name. Oh, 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 hiding under the cover with no one else to blame. Say la da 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 da. You couldn't help but your own neighbor couldn't tell it to his face. You were fucked up by the blame. You cover in the corner. Brother! Ja, oh, Maggie, vad säger du? Ja, jag kan säga så här. Den här manteln är inte lätt att axla, kan jag säga det. Det här tycker jag är en av Millenniums bästa live-grejer, utan med att Corby, han sitter i en radiostudio. Och jag lyssnar på den så många gånger. Och jag blev så rädd de första takterna och tänkte, shit, hur kommer det här gå? Men jag kände mig ändå trygg. Och jag är jättetrygg nu, för du gjorde en jättebra version av det. Respekt. Ja, det är också för att Kristoffer Hamberg här, förstår ni, är ett artistgeni. Och när jag sa att jag var platt förut, så det här är så högt det kan bli. Du är helt, helt enorm. Och för en, liksom en höst- och vinter-, fredagsfinalslängtande person som jag, så det kommer bli så underbart att gå vidare. Jag tror du kommer göra det, för det här är helt otroligt speciellt. Ja, alltså det här var vackert. Det var preach it to me. Och det var som att varenda ord, varenda stavelse, varenda ton. You lived it. Du har levt det och du berättar historien. Min bror sitter ju här borta. Ja, alltså nu har vi även Alexander ombord. Och jag hoppas även att tittarna hemma och alla här i publiken kommer ihåg att det är viktigt att rösta. Även om man är ett geni som står på scen. Tack, Kristoffer. Tack. Bra.